Jag jobbar som förläggare och det innebär att man är med och tar fram nya bokprojekt. Och den 23 februari så läste jag en understreckare i Svenska Dagbladet som handlade just om anfallskrig genom historien. Och jag blev väldigt intresserad av det här, så jag rev ut sidan och la den på skrivbordet. Och detta var alltså dagen före den 24 februari. Och det tog inte många dagar efter den här händelsen förrän jag ringde till Ove och så frågade jag om du kunde tänka dig att skriva en bok på ämnet. Och det kunde du. Och det här är alltså väldigt snabbt marscherat, kan jag säga, för att boken föreligger nu. Det är ungefär 7 månader sedan vi bestämde att den skulle ges ut. Du kan väl berätta lite vad din bok handlar om, Ove? Ja, boken handlar om olika hör ni mig förresten? Du kanske ska ha den lite under munnen. Ja. Så här, hörs det bra nu? Mm. Ja, jag ska prata lite högre då. Jo, det kan du också göra. Okay. Ja. När Ukraina-krisen utvecklades så kände vi ju liksom att här kommer det att hända någonting. Och jag var intresserad av hur Putin skulle argumentera om det verkligen blev en invasion. Och jag fick in en artikel i Svenska Dagbladet som gissade att Putin skulle argumentera på det sättet att de två folkrepubliker som han just hade erkänt, Luhansk och Donetsk, att de folkrepublikerna skulle liksom presenteras som suveräna stater. De skulle presenteras som stater som kunde bli medlemmar i FN och som man kunde hjälpa enligt FN-stadgan i självförsvar. För att så fort de här republikerna blev erkända av Putin och regeringen i Moskva, så anade man att Putin ville rättfärdiga sin kommande invasion. Och han hade antagligen tänkt sig att rättfärdiga den med att säga att de är beskjutna. De här två folkrepublikerna är det synd om. De begär assistans, hjälp från Ryssland. Och vi från rysk sida är beredda att ge dem denna assistans. Och tanken var nog hos Putin att han skulle ha en bra rättfärdigande grund. Han skulle kunna relatera till FN-stadgan som ger möjlighet att agera i självförsvar om en stat blir angripen. Den amerikanska underrättelsetjänsten varnade i detta läge Ukraina för att en invasion är verkligen på gång. De har inte flyttat bort trupper. Trupperna finns i närheten och de kommer snart att gå till attack. Samtidigt så sa man att Putin vill ha ett sätt att rättfärdiga den kommande invasionen. Så skjut nu inte tillbaks på de som skjuter på er på östra fronten. Utan se till att de inte får denna förevändning att kunna åberopa hjälp och kollektiv självförsvar. Och jag kommer ihåg en tv-intervju med en soldat från den ukrainska armén som var förlagd på östfronten. Och han sa, de skjuter på oss hela tiden, det vill säga från östsidan. Men vi har fått order att inte besvara elden. Och det var precis vad USA hade gett ett tips om, att det var så man skulle hantera den här situationen. Så när invasionen kom den 24 februari så var Putin berövad möjligheten att komma med en juridisk rättfärdigande grund som liksom kopplade in FN-stadgan och rätten till självförsvar för suveräna stater. Och istället så fick han ta till dessa dåliga, bizarra argument om liksom genocide, folkmord. Och om att denazifiera Ukraina. Och med folkmord så menade han ju att det var precis vad den rysktalande befolkningen i de östra områdena av Ukraina hade råkat ut för. De var liksom föremål för ett folkmord. Det var liksom en bizarr argumentationsgrund. Den stämde ju inte alls. Den andra saken han sa, det behövs en denazifiering. Och han tänkte här på den politiska eliten i Ukraina. Regeringsklicken som han tänkte på med Zelensky och andra. Och han sa de är nazister allihop. Och de är liksom drug addicts.
de är knarkare och narkomaner och de är nazister och vi ska befria Ukraina från dessa personer. Så från att han hade tänkt sig att liksom insistera på en rättfärdigande grund som liksom skulle låta bra, men som naturligtvis inte hade lurat några i väst, utan därmed hade därmed gett en möjlighet att liksom få andra att förstå Kina, Nordkorea, Syrien, Eritrea, Kazakstan, Uzbekistan. Det var till dem han var tvungen att rikta sina rättfärdiganden. Och vi i väst visste ju att nu var han inne på lögnens väg, och lögnerna blev liksom det som kännetecknade situationen från Putins sida i fortsättningen. Så att i min artikel i Svenska Dagbladet så skrev jag om detta, men jag skrev också om andra fall i historien när man hade liksom ljugit för att liksom motivera ett krig. Och ett av de första exemplen jag tog upp var Gustav den tredjes krig mot Ryssland 1788, när han liksom låtsades att ryska soldater i kosackuniformer hade gjort ett anfall mot Sverige och mot Finland, som ju hörde till Sverige på den tiden. Och Gustav den tredje hade fått uniformer från Operan i Stockholm. Operaskräddaren hade tillhandahållit kosackuniformer som var ryska som bara attan. Och man klädde ut svenska soldater i kosackuniformer och gick till anfall över gränsen. Och Gustav den tredje sa, aha, nu har jag en chans att agera i självförsvar. För han var tvungen av 1772 års konstitution i Sverige att liksom hålla sig borta från allt som hette anfallskrig. Han kunde enbart under konstitutionen agera i självförsvar. Och ser man på, han fick det genom att ljuga, fick han det argumentet. Och detta har sedan upprepats i historien. 1939, när Hitler startade andra världskriget, så hade han liksom också klätt ut koncentrationslägerfångar från Dachau i Tyskland. Klätt ut dem i polska uniformer, mördat dem genom injektioner. Det var en särskild trupp som fick det här uppdraget att genomföra det här i Polen. Och på det sättet så kunde man från en radiostation vid tyska gränsen mot Polen ta fram den rättfärdigande grunden att här har polackerna anfallit oss, Tyskland. Och så började andra världskriget. Och några månader senare så var Finland inte inblandat i det finska vinterkriget. Och det var samma sak där. Ryssarna försökte i en liten by som hette Mainila göra gällande att den hade blivit attackerad av finska styrkor. Det fanns finska styrkor i närheten. Men de hade liksom märkt att det skedde explosioner på den ryska sidan i byn Mainila. Men de kunde också rapportera till regeringen i Helsingfors. Det är inte vi som har orsakat dessa explosioner. Det är ryssarna själva. Så att samma förljugna argument tillkom 1788, 1939 av Hitler och 1939 i november av Stalin och Moskva. Så att, och sen hade jag många andra exempel, men jag låter Lena komma in lite grann om du vill få fram någon annan grej i boken. Ja. Nej, men jag tänker också på det här att i modern tid, har det skett något liknande? Jag tänker på den här invasionen som Irak gjorde av Kuwait till exempel. Där löste ju sig problemet med hjälp av FN. Men det har ju inte alls fungerat hittills i fallet med Ryssland och Ukraina. Nej. Hur kommer det sig att det gick att lösa den gången? Ja, det var en modernt krig som Saddam Hussein satte igång mot Kuwait. Och hans argument var att Kuwait egentligen hörde till Irak. Att det var den 19:e provinsen. Och faktum är att irakiska regeringar hade tidigare på 30-talet, 40-talet, 50-talet argumenterat för att Kuwait skulle infogas
i Irak. Men Saddam Hussein var skyldig de andra arabstaterna massor med pengar. För han hade ju startat ett krig mot Iran. Och han var nu skyldig att betala igen dessa pengar. Så han tänkte att oljekällorna i Kuwait skulle vara en bra grej för att driva in inkomster till honom. Och det var ett fall av klar aggression. Han påstod inte någonting som inte, han påstod inte som Hitler eller Stalin att det hade blivit en attack mot Irak. Nej. Utan han bara attackerade ändå. Mm. Och det, som tur var, så hade Sovjetunionen fallit samman, eller höll på att falla samman. Och det var en demokratisk trend i Moskva som gjorde att FNs säkerhetsråd kunde ena sig om att hjälpa Kuwait och att liksom sända trupp under amerikanske generalen Schwarzkopf till Saudiarabien och vidare befria Kuwait. Ja. Så fallet Kuwait och Irak 2001 är liksom ett fall som jag tar upp i min bok tillsammans med många andra fall också. Ja, visst. Och det går ju fram även vad utvecklingen i Georgien till exempel, vad som händer där. Och hela tiden så finns ju Rysslands invasion av Ukraina närvarande. Du gör jämförelser med olika händelser som har skett i världshistorien. Alltså ofta är det ju liksom skumma figurer som leder de här staterna. Men jag tar också upp ett fall där USA skyddade sig under Kubakrisen 1962. USA var ju, de hade behov av att hota med våld och använda våld i en viss utsträckning. När man nämligen skapade en karantän, en beväpnad linje utanför Kuba så att kärnvapenmissiler inte längre kunde flyttas till Kuba, utan man skulle få ett stopp på det. Så att president Kennedy, som då var ganska ny som president, han liksom lyckades med sin retorik förklara, och rättfärdiga tycker jag, hur man löste Kubakrisen 1962 när det var fullt med missilramper som hade liksom upptäckts i Kuba. Och dessa gjorde ju konstituerade ett hot mot amerikanska storstäder, och på det sättet så, utan att begå liksom några väpnade attacker mot Kuba, vilket militärerna önskade faktiskt, så kunde Kennedy hitta en annan linje. Och hans rättfärdigande grund för liksom hanteringen av Kuba, som innefattade hot om våld, vilket egentligen är förbjudet under FN-stadgan. Mm. Det argumentet som han löste ut med sin karantän mot Kuba, det löste också hela Kubakrisen 1962. Så det är ett fall som är lite annorlunda än de andra fallen som jag beskriver i boken. Nej, men man känner ju hela tiden i det här fallet att den här invasionen har kännetecknats av en sån extrem brutalitet och också ett stort misslyckande av den ryska krigsmakten. Är du förvånad över utvecklingen? Ja, men jag tror att vi alla är lite förvånade över att den ryska krigsmakten inte var bättre organiserad. Mm. Att det som kallades för en specialoperation egentligen var ett krigsanfall mot en suverän stat. Mm. Och vi trodde ju inte att detta skulle hända i modern tid. Nej. Vi trodde att den här formen av överfall mot stater var någonting som vi hade blivit av med. Vi trodde att Hitler och möjligen Saddam Hussein när det gällde Kuwait var de sista exemplen på råa överfall mot suveräna stater. Mm. Så det här, vad som har hänt i Ukraina, är ju en återgång i tiden till en tidigare utrikespolitisk situation när stater inför andra världskriget, Japan, Nazityskland, Italien som redan innan andra världskriget invaderade Etiopien. Mm. Fallet Etiopien och Mussolini är också ett fall som jag skriver om i boken. Mm. Nej, för det, jag tror att alla har blivit väldigt förvånade över hur det har gått så pass dåligt för den ryska krigsmakten.
Och det tänker man ju också, Putin måste ha blivit överraskad av det här motståndet som den ukrainska militärmakten har kunnat ställa upp med. Och också Europas enighet i sanktionerna. Ja, Putin var överraskad, för hans rådgivare hade ju berättat för dem att Ukraina skulle bli en lätt match. Det skulle gå på en vecka. Man skulle inta Kiev, huvudstaden, på några dagar. Och han hade fått den typen av råd som var helt felaktiga. Man vill inte se Ukraina som en självständig stat. Nej. Man vill inte erkänna att Ukraina har rätt att vara en självständig stat. Och man trodde att befolkningen skulle tacka och ta emot en så kallad befrielse av Ukraina från rysk sida. Men det blev inte så. Nej, nej, det är en enorm felbedömning. Det är en enorm felbedömning från en liten klick av ryska beslutsfattare. Men Putin han är också en person som själv tar besluten. Som själv ville tro att det förhöll sig på detta sätt. Att Ukraina ville bli upptaget i moder Ryssland. Ja. Så att han var inne på en storrysk ideologi. Det är det som förklarar anfallet mot Ukraina. Inte någonting som NATO har gjort eller inte gjort under ett antal år. Utan enbart tanken på att liksom återskapa den forna imperiala staten Ryssland i all dess, med all dess makt och med alla dessa territorier som sedermera har gått förlorade för Ryssland. Så det var liksom en ideologisk grund, en nationalistisk, konservativ ideologi som man hoppades skulle överensstämma med praktiken i Ukraina. Ja. Som att befolkningen var mogna för att upptas i Ryssland. Och den känslan var ju totalt felaktig. Och det har Putin fått lära sig. Och han försöker nu få stöd av länder som Kina, Indien, Kazakstan, Uzbekistan, Syrien. Men det intressanta som har hänt nu de två senaste dagarna är att både Kina, Turkiet och Indien har givit besked. Vi vill se ett slut på det här kriget. Ja. Vi vill se ett fredsavtal. Vi vill att det här inte ska hålla på längre. Det liksom äventyrar maktsituationen. Och Putin hade hoppats att han skulle få stöd av dessa länder. Kina, Indien, Turkiet, Syrien och några andra mindre liksom betydande stater. Men nu har han ju då vänt sig eller börjat prata om den här delvisa mobiliseringen. Ja. Ja, och han även pratar om kärnvapenavfall. Anfall. Är det här liksom en sista desperat åtgärd från honom och den ryska regimen? Eller vad tror du? Ja, alltså det är tanken på att erövra hela Ukraina är satt på väntelista. Och vad han nu vill uppnå på kortare sikt är att kunna säga till sin egen befolkning: jag har befriat områdena i Donbass. De är nu ryska. Och just idag, innan vi liksom gick hit på bokmässan i morse, så fick vi höra i nyheterna att folkomröstningar har inletts i Donbassregionen. Folkomröstningar som ska resultera i att dessa territorier som Ryssland fortfarande har kontroll över, att de liksom infogas i den ryska landmassan och blir en del av Ryssland. Därefter skulle han på nytt kunna säga: de skjuter på oss. Vi liksom har rätt till självförsvar. Och nu är det inte bara liksom två folkrepubliker som har rätt till självförsvar. Nu är det hela Ryssland som känner sig attackerat i fortsättningen om Ukraina skulle smälla av artillerigranater mot det territorium som då sägs vara ryskt. Så att det liksom är en eskalering av konflikten, men det är samtidigt en eskalering som gör att Putin är utsatt för press att inleda fredsavtal. Och hur det går med det. Om det skulle bli ett fredsavtal så blir det enbart temporärt. Så länge Putin sitter vid makten så har han idén att den totala segern är det enda som räknas. Det totala inkorporerandet av Ukraina är det enda som räknas. Men han är mitt inne i en situation
där han behöver, faktiskt behöver avsluta kriget, ja, för att kunna säga till sin egen befolkning, vi har vunnit någonting, vi har utökat det ryska territoriet. Ja, jag tror vi får sluta där, för nu har tiden runnit ut här. Men tack så mycket, Ove. Tack. Ja.